man kan ju bara leva så långt på ett hopp och inre tro på sig själv liksom. Och nu hade det gått 10 år sedan jag gjorde Mormor Punkare. Men så hamnade jag i Gävle på en reklamfilmsbyrå. Men då kände jag också att det var ju inte det här heller liksom. Och jag hade skrivit massor, jag hade varit i Australien, jag hade lärt mig business. Men allt hade skitit sig i så många år. Det är ju väldigt, det är en ankdam liksom. Filmbranschen är en ankdam, tv-världen är en ankdam. Och han har ju liksom kommit från kolmårdens skogar, liksom, som man alltid brukar säga själv. Och sen ska liksom ta över hela världen, hade väldigt stora liksom grandiosa tankar. Någonstans så blir det så här, ja men kanske dags för dig att bevisa det liksom. Gud, är jag liksom, har jag bara lurat in mig själv att jag kan det här? Jag har sagt så länge att jag är en grym filmregissör, att jag tror på det själv. Jag har fan inte gjort någon film på över 10 år nu. Så hade jag kommit i kontakt med massa bra folk. Bland annat Gago från Snabba Cash som jag hade skickat ett manus till. Som han tyckte väldigt mycket om. Men så sa han, du har inga amerikanska kontakter. Jag tror jag funkar mycket bättre utomlands. Men jag har liksom ingen ingång någonstans. Han bara, ja men jag har den här Rafael Primorac. Och så han läste det där. Och hörde av sig och sa, han tyckte om det där. Men han sa också att du har inte gjort det här. Som liksom, du har inte gjort någon film som Mormor Punkare. Du har gjort några musikvideos och så. Men det är inte något jag kan ge en investor i LA. Eller en, ja. Jag kan inte bara skicka en musikvideo och vi ska få en budget, utan du måste ta en risk. Och då hade jag haft en grej så länge där jag ville göra en barbarfilm i svenskt snölandskap. Dark Rider, vad jag förstår, det handlade väl om att åka ut till någon vikingaby utanför Stockholm i en vecka och filma någon form av fantasy-viking-historia. Jag insåg att det är ingen som kommer förstå som vanligt, det är ingen som köper mina koncept. Jag försökte få in det lite, alla bara, vad är det här? Det är aspajigt. Varför skulle någon vilja se det här? Jo, men det ska göras bra, det ska göras bra. Jag måste bara visa. Och jag var lite såhär, lite tveksam till det här projektet Dark Rider, så att jag tackade nej faktiskt. Så att jag var inte med i början. Sen så började jag se lite bilder därifrån och massa personer som jag kände var med i den här produktionen. Och alla bara, ah, det är så coolt, det är så häftigt. Alltså han är så bra och det är så liksom annorlunda. Och de sov i en kiosk liksom ute på landet någonstans liksom. Och då så fick frågan mig igen, ska du inte vara med där liksom? Och då var jag självklart. När Karla kommer upp här så kommer du in. Du dukar in dig här, skälpar över lite och så går du ut hitåt. I Legend of Dark Riders kommer in i produktionen i och med att Titus ville ha en, utan de kvinnliga karaktärerna skulle vara väldigt, ska man säga, säker i sig själv och inte det stereotypa offret. När du får ner den, att du kommer ner så här. Man hör rätt mycket om olika regissörer, de säger det ena och det andra liksom. Man blir fort sån här att man bara, okej, visst. Sen tänker man, nej det kommer nog aldrig bli någonting med det. Men det blev det. Så han skickade mig manus och allting och jag bara, okej. Ja, okej, men allvar liksom. Alltså jag ser någon komma in. Du börjar höra det. Det verkade vara en tuff inspelning, kall. Jag gillade manuset. Det som jag gillar med honom det är att från att vara helt galen och rolig och sen så kan det bara i nästa andetag switcha om och bli väldigt seriöst. Ja, det är skön. Jävla skön snubbe. Mycket udda människa. Och extremt bra regissör. Klippte en liten trailer på den här först, som vi släppte. Och det har varit en bomb.
Som jag uppfattade så var det ju att den låg ute och några personer i USA fick se det här klippet liksom och var just då i behov av att få tag i en regissör. De hade nästan anlitat Steven Seagal till en film och fått finansiärer. Läste jag just det där? Steven Seagal?